5311 utgår från ritningen exempel 5301. Beräkna det största sovrummets längd och bredd i verkligheten, area i verkligheten. Okej. I ären så kan jag se att det är ungefär 1,5 centimeter och 2 centimeter. Och ni får mäta. Så nu ska vi titta. Bild, verkligheten. Så har vi 1 till 200. Så om vi har 1,5 på bilden. Och om vi kallar den här för höjden då. 1,5 centimeter är det. Så har vi, och sen den andra basen ser vi, B. Och det är 2 centimeter. Så, vi löser höjden då. Höjden dividerar med 200 är lika med 1,5 centimeter dividerar med 1. Ja, precis. Om vi multiplicerar båda led med 200, så har vi höjden är lika med 3000 centimeter. Eller det är 3 meter. Nej, 300 var. Inte 3000. 300 bara. 200. Ja, 300. Så den här är 3 meter. Vi löser basen då. Så har vi B dividerat med 200. Är lika med 2 centimeter dividerat med 1. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med 200. Med 200. Så har vi B är lika med 400 centimeter eller 4 meter. Så det här är 4 meter i verkligheten. Så för att svara A nu då, säger den, hur långa är de? Så har vi 4 meter gånger 3 meter är sovrummet. Och arean är det 4 meter multiplicerat, jag räknade redan, 3 meter är lika med 12 kvadratmeter.